Agnetas picknickkorg har jag här i. Det är alltså ett återkommande, ja, en programpunkt vi ska ha där vi, jag ger tips och råd i tristessen. Kryssar ett, alltså det, ja, det här. Och det är jättesvårt på slutet när man har druckit upp en hel flaska och kryssar ett. Det brukar jag ha med mig. Sen flamingos brukar man ha vifta med så här. Och alla vet ju om man har en flamingo, vem man då? En liten svinger! Det är ju den här piercingen som jag har. Piercingen? Ja, i arslet. Har du piercat arslet? Ja. Varför då? Ja, jag såg dem på TV som ungdomarna gör idag och då ville jag prova det där. Har du piercingar? Nej, jag har inga piercingar alls. Jag har en jävla betongklump i arslet som hänger och dinglar. Nej, men så. Ja, vet du vad jag har piercat dit? Nej. Riddarkato. Det är bara vodka. Så, stänker på. Du rör inte det där. Stänker på vodka, sen är det vanlig juice. Vanlig juice, ja. Vodka lite grann. Och det är vanlig juice-grock. Det är alltså en screwdriver. Sluta. Va? En screwdriver, eller? Ja, det är en screwdriver. Ja. Och sen har vi drinkpinnar på det och då brukar vi ta olika färger. Okay. Och det var jävla tjafs sist att jag fick han blå för. Ja. Mm. Men du fick gul förra veckan. Bengt Olsson var en av dem. Ja, ja. Här, det är vodka och juice. Det är en juice-grogg. Jävlar vilken... Samstack! Nu räcker du av! Ska du börja? Jag sa till dig, Bengt Olsson! Va? Nej, men... Billy, skulle du... Sätt dig! Ursäkta, kan sitt ni... ner! Kan ni lugna er lite nu, snälla? Billy, du lugn. Kanske kan... Jag är lugn, jag är för fan Bengt Olsson. Jag sa det, vi skulle gå in och börja. Men fan ska du... Jäveln. Går vi in sist i programmet, då kommer Bengt Olsson bli för full. Och det sa jag från början. Ja, men det är väl ingen så kunde vi veta att det skulle bli så här. Jag har sett det jag vill se nu, så ta mig hem till Dalarna igen. Nog såg jag sina flickor i Kalifornien. Men det var ingenting mot flickorna i Älvdalen. Ta